feio. Should I push up on it? Temperature rising, okay. Let's go to the next level. Dance floor jam packed, hot as a tea kettle. I break it down for you now, baby, it's simple. If you be an info, I'll be an info. In the hotel or in the back of the rental, on the beach or in the park, it's whatever you into. Got the magic stick, I'm the love doctor. How your friends teasing you about how I sprung, I got you. When you show me you can work it, baby, no problem. Get on top, then get to bounce around like a low rider. I'm a seasoned vet when it come to this shit. After you woke up a sweat, you can play with the stick. I'm trying to explain, baby, the best way I can. I'm melting your mouth, girl, not in your hand. Take you to the candy shop. Gräva och slänga saker ur närmaste soptunna och skrika och be om hjälp. Kan någon hjälpa mig att hitta min frus vigselring? Okej, det blir straff på den. Yeah.
Så du gör så här. Ja. Och sen säger jag vad du ska göra, okej? Okay? Och där. Anders Stenia. Nej. Ja, vi kör igen. Okej. Okay. B1. Ja, absolut. Du ska låtsas vara en dammsugarsäljare. Ja. Så du ska säga, hej, det här var Jens. Jag ringer från Dame Suckers. Ja, tja. Ta med nästa. Numret du har ringt har ingen abonnent. Abonnenten du försöker nå. Nej. Ja, men vad är här? Hej, det är från Dame Suckers. Jens från Dame Suckers här. Du brukar suga upp kvalster från sängen och allt möjligt. Alltså, du behöver inte bry dig mer om kvalster och sånt i sängen. Alltså, det var efter rumpbråk. Det var typ efter första gången. Va? Ja, nästa fråga. Fy fan, inte en till sån jävla Greenpeaceare. De vet det. Jag. Alltså, hon är nog bättre än mig på att liksom planera grejer. Ja, det är hon. Oh, alltså, yes. Det är rätt svårt, men jag tror det är jag. Hon är rätt bra på att ge komplimanger faktiskt. Men jag är bättre. Att sjunga, hon är lätt bättre på att sjunga. Hon har fantastisk röst. Jag. Så är det bara. Men ja, jo. Jag vet mer. Dansare, tror jag. Yes. Jag. Hon är fantastiskt positiv människa som alltid uppmuntrar en. Hon har så fantastisk blick som man bara smälter. Favoritegenskap, det är svårt för det är väldigt många grejer med henne som jag gillar. Jag kan faktiskt inte säga en grej jag älskar mer än en annan, men henne, för jag älskar henne så fantastiskt mycket. No comment. Nej, jag vägrar. Det är mellan mig och Tineske. Jag kan tycka hennes positivitet kan bli irriterande ibland. Alltså, hon är för positiv ibland. Det är svårt, det är väldigt många, men ja, alltså jag tyckte det var väldigt underbart att hon friade. När hon friade var helt underbart. Think you could tell heaven from hell, blue skies from pain. Can you tell a green field from a cold steel rail, a smile from a veil?